vad du hoppar. Herregud. Vad har du gjort? Kom in här. Oj, va? Oh, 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 oh. Oh, jäklar. Vad är det där? Det är min power armor. Skapligt, hur långt upp är du? Typ 300 block upp. Vad är det där bra för? Svinbra, den dödar creepers allting. När du hoppar rakt upp bara? Jag tror den dödar dig med typ ett skott. Prova inte. Nej. Är det bara byxor du har på dig eller? Och skor? Nej, jag har allting, men de är osynliga. Du får prova. Jaha, är de osynliga? Testa. Men... jag satte kamouflage på dem så att de är osynliga. Vad är det här? Energy. Ja, precis. Vi kan berätta i avsnittet sen. Så kan jag förklara allting vad det är för något. Ja, det är redan avsnittet. Vad är det? Jaha! Okej! Okay. Ja. Hur gör man då? Högerklick. Nej, du ska ha den här ska också. Min handske. Aha. Den som du studsar högt av. Okej. Okay. Högerklicka med den. Vad? Det låter som att man kastar snöbollar eller något. Ja, exakt. Vad är det som står upp till vänster? Det är kraften. J. Det är alltså... jag har ju... batterierna i dem. Jag har frappsiffrorna där, så jag ser inte riktigt vad det står. Aha, okej. Okay. Ja, det står typ 2, någonting J. MJ, alltså... aha. Miljoner J. Är det inte Minecraft? Du får akta mig så att du dödar mig med den där, för den är ganska farlig. Sen om du håller i shift och scrollar... så ser du att det ändras en grej ovanför ditt liv. Ja, just det. Aha! Coolt! Svinbra. Som jag skjuter så här. Eller ja, skjuter jag nu? Eller vi kan hitta någon fiende. Kan du döda han? Åh, jäklar! Men det finns inga mobs här. Det var tidigare då fanns det mobs. Alltså, fattar du vad kul jag haft när jag gjort den där jävla power armorn? Hur dyr är den här? Den är jättebillig. Här är en kyckling. Den skjuter jag på. Åh, hur går det med min mining turtle? Nej. Kan man inte skjuta med den här? Jag åker ju bara nej, bakåt. Inte skjuta. Den puttar iväg. Men det är så jag trycks att du typ spränger... åh! Oh! Det kommer ett får! Spränger iväg dem. Jag skulle skjuta kycklingen, men det hände inget. Mm. Fåret? Oj! Nej! Nej, jag spånade ut i den jävla öken! Nej! Vart är du? Valpskott, han hoppar mig. Mitt i crossfire. Your home bed was missing or obstructed. Aha. Men alltså, kan inte du typ komma? Jag vet inte. Annars får jag springa hem. Det är 2000 block hem. Men... jag ska försöka plocka upp lite saker här. Ja, gör det. Det var alltså plocka upp typ alla ors och sånt. Resten är ju skit. Mm. Jag bra. Försöker här. Bra att du har min röstning i alla fall på så att inte den gick sönder. Ja, just det. Nej, men den är billig att göra. Men det är jävligt mycket järn. Så att, liksom, det krävs ju att man minar sig inåt helvete. Mm. Och järn, och sen är det ganska mycket enderpearls. Men valpskott visar med ett sätt hur man kunde få enderpearls nu. Med en minion stone. Okej. Okay. Fortfarande järn som krävs för att kunna konvertera. Ja, och här har du gjort en mining turtle. En sån yes. Här chunkloader. Det har jag. Det har du. Så den har grävt. Har du gjort den privat också? Jag fick inte titta i den. De är privata. Ja, hela tiden? Ja, från början. Jaha, man kan väl sätta dem så de inte är privata? Det kanske man kan. Vilket håll är du åt? Jag är söderut. Och jag hoppar tillbaka nu. Okej. Okay. Jag borde kunna komma hem. Det är 1800 block kvar, tror jag. Jag tänkte att jag skulle komma och möta dig. Ja, just det. Vilken X är du på? Första koordinaten. 102. 110. Åh, det luktar det gott här. Ja, det gör det inte här. Någon som gör mat i mitt kök här. Jag har suttit i det här rummet sedan jag vaknade. Ja, det kan inte lukta gott. Nej, det gör det inte. Svett och gammal palsternacker. Ja, jo, palsternacker är väl den största, mest överlägsna doften här inne. Jag ska visa hur man gör en sån här dräkt. Ja. Och hur man uppgraderar den. För att det som är så roligt, man kan sitta och tweaka det alltså in till helvete. Du minns typ Need for Speed-spelen, Underground och alla de här. Ja. Där man sitter och tweakar sin bil för att kunna få det perfekta, liksom, kraften och så att det inte ska bli för tung och sånt. Mm. Exakt så funkar det här. Okej.
För om man inte uppgraderar den alls, då gör den ingenting, va? Den, nej, precis. Då har ingen armor eller någonting på den. Nej. Just nu har jag energiarmor och typ den bästa batterierna också. Aha. Ja, nu i det här avsnittet får jag faktiskt säga att du har nördat. Ja, det har jag. Jag har suttit tre dagar nu och håller på. Vi fastnat. Det är så jävla kul. Det var första gången jag upptäckte att man kunde hoppa sådär högt. Men jag bara ohoho, satt och grät av lycka. Jag borde vara i närheten av det snart. Vad är du på? 150. Och? Minus 450. Aha, ja, men då är jag snart där. Ja, jag kan inte springa längre. Jag har 3 köttbitar kvar här. Vad är det för biom? Det är typ någon savann framför mig. Okej. Okay. Ja, jag är på en vulkan i savannen. Mm. Där, jag ser dig. Bra, bra, bra. Du får titta. Åh, där var det. Du får titta i. undrar hur vi ska göra det här då? Om jag tar byxorna. Fast nja. Galaxer i mina braxer. Hur ska du göra det här då? Jag går. Du går, ja. Åh, diamanterna, just det. Precis, Fortune 3-bok tänkte jag ju ge till dig. Aha. Har du en, eller? Jag gjorde en Fortune-bok i... Nej, men det var väl den från kistan, va? Jag har inte tittat i kistan än. Nej, okej. Okay. Ja, då får vi ta det. Jag tänkte att det skulle vara lite spännande, så jag... vi tar det i avsnittet. Det gör vi. Det gör vi, Softis. Det gör vi. Kan jag... Åh, nu kan jag hoppa igen. Ja, jag så. Också. Kolla. Ser du vad jag hoppar? Ja. Åh, skit! Jaha, jag tror att det var... Åh, en så skjorta. Det börjar bli mörkt här också. Ja, men vi kan gå här så kan jag skydda dig så länge. Ja. Mat hade jag där, ja. Och du tog min andra mat, det var ju snällt. Ja, så gjorde jag. Ja, jag hade lite sånt där. Antagligen samma kött typ av som du hade. Ja, för jag har bara 9. Mm. Så jag antog att det var mina. Åh, herregud! Vad långt bort. Vad har du gjort med sängen då? Jag har inte gjort ett skit med den. Får titta när vi kommer hem. Har du byggt någonting jämte sängen? Det har jag nog. Jag hittade 4 såna här portalspåner, heter de. Okej. Okay. Det är typ blåa streck som man sätter. Jag tror man ska kunna koppla dem till redstone. Blåa streck? Ja, så om du sätter en sån på en vägg och sen skjuter en portal på den. Mm. Då kan du öppna och stänga portalen med redstone. Aha. I see. Coolt. Krepper! Lite svårt att ta sig fram här. Mm. Det är svårt att ta sig fram, ja. Ja, det tycker jag, va? Jäbel. Hör du, den kräper i alla fall! Jag vill se när du dödar någon. Oh, jäklar! Vad flyger grejer? Det tycker jag är kul när man flyger iväg så här, liksom. Om man skjuter en gång, ja. Ja, man skjuter liksom bakåt. Ja, precis. Det är lite irriterande, för den här robotdräkten är jättedålig i vattnet om man inte köper till någon, eller man bygger till någon sån här vattenmodul då. Mhm. Då ska det gå bra, men jag har inte byggt den än, jag har inte haft råd. Är det också järn eller? Mm, järn och typ enderpearls och massa skit. Kan inte jag sitta på ryggen på dig eller något? Ja, jag känner det, det vore trevligt faktiskt. Ja, så kunde men du bara, som stålmannen bara ta med mig. I och för sig, när vi skulle haft fötterna med dig, för då kunde du tagit handsken så kunde jag hoppat fram. Nej, kvicksand! Där är du, där är du. Åh, så jag kom loss. Jag tänkte, fan, när jag fastnar i bladerna eller så tittar jag ner så bara, jag håller på att sjunka. Ska jag inte använda handskarna när du står där? Ja, det kan ju vara lite farligt. Mm. Är så mörkt? Nej, inte för mig, jag har ju night vision på min hjälm. Har du? Ja. Fasen. Tyckte du att mörker när jag tog av mig den? Det är svin. Alltså det är inga skuggor alls här. Värsta OP-armorn. Känner mig som Hulken hoppar iväg här. Ja, men sån här ska vi bygga till dig. Mm, det måste vi verkligen göra. Aj. Och jag har... Ja, hoppar hem här då. Hejdå! Ja, hejdå! Jag har tyvärr inte byggt klart växthuset för jag har haft så jäkla fullt upp. Mm, jag märkte det. Kan vi låtsas? Jag har bara kört Q-board hela tiden. Ja, men det har jag haft. Det är så roligt! Jag har haft så roligt med det här, alltså. Ja, vi har suttit... Hur fan har suttit här och kört FTB och jag har suttit och kört
Cube World. Vi har suttit helt ensamma och bara kört på varsitt spel. Sen jag upptäckte den här, då var jag helt fast igen. Mm-hmm. Och sen när jag höll på med Thaumcraft, höll på att pilla med det liksom. Men det, alltså, det var så enkelt att göra, det var så kul att sitta och pilla på. Och liksom tweaka rätt till att man ska ha bra batteri samtidigt som den ska vara tillräckligt liksom, lätt i kroppen. Mm, precis, för annars blir den slö antar jag. Ja, exakt. Du, vart bor vi? Nordost. Kvicksand igen. Jaha, jag kommer. Vad är det för koordinater, typ? Can't roll skate in a buffalo. jag ska ta mig kläderna, eller vad säger jag. Så, stå stilla. Det är, ska vi se, hem är 487 minus 1933. Ja, det är inte så långt kvar. Nej, det är på vart du tog vägen bara. Och det är någonstans djungeln här. Nej, jag har gått förbi, jag är i öknen. Aha. 200, 1600 är jag på. Mm, där ser jag någonting. Jag känner mig handikappad. Ja, det förstår jag. Nu hittar jag nog hem, tror jag. Nu ser jag byn här. Jag föredrar faktiskt den här framför jetpacken. Det här var min lilla... Gör du det? Ja, jag känner det på mig. Men vi fick ju aldrig den där superjetpacken, eller den där gravity chestplate. Nej, det är klart. Den skulle varit nice. Mm. Ska vi se hur mycket kraften där. Det är 8 kol. Undrar om den är lika dyr här som... Nej, det är väl antagligen inte. Mm. Som i Gregtech. Ja, du. Ja, du! Honter du! Har du sett den där vinen om hur man pratar norska? Nej, jag såg den på Facebook. Jag tror du hade gillat den. Men jag har inte kollat på den. Nej, man ska avsluta allting med... Okej. Okay. Kan du ge mig ett exempel? Nej. No. Typ, ja, vad sa han? Han sa typ någonting, bara, vad är du, Lars-Olof? Ja, det är sant faktiskt. Lars-Olof? Ja, precis. Och så hela tungan ute som Miley Cyrus ungefär. Åh, ja, hon kan man ju lita på. Ja, det kan man verkligen. Nu är jag hemma. Can't roll skate in a buffalo. Men nu vill jag titta i den här kistan. Ja, gör det. Då lägger vi en sån där åt dig. Där ska vi se. Ja, precis. Den skulle vara i kistan där. Ja. Det ligger lite presenterna som sagt. Long fall boots tänkte jag du skulle ha. Oh. De är inte bara användbara, de är väldigt sexiga också. Jo, de är ju så här knähöjd. Ja, lite så. Looting 2-svärd tänkte jag om vi skulle till typ Nether. Mm, det är lite Wither. För det känns som att vi skulle behöva lite såna där Wither-stjärnor snart. Ja, just det. Vad, då får vi, vad heter de? Wither-star? Nej, Edder-star? Star? Vad fan, vänta. De heter Nether-star. De heter Nether-star, ja, vad bra. Ja. Sen fick du den efficiency pickaxe, så jag tänkte du kunde kombinera ihop det med Fortune där. Ja, det kan jag göra. Jag har en efficiency 4, så då kan jag sätta ihop dem till 5. Trevligt. Och så en silk touch där, ja. Alltså, det är med. Mm. Ja, där ja. Nice. Vad är det jag går in här? Ja, gör det. Och här är de där, ja. Men den här sängen lär ju kunna... Den här kan du... Ja, du måste ju ha typ tagit bort den, satt dit eller någonting. För här kan du... Ta bort den. Jag sover igen här. Tog du... Ja, du tog ena porten, ja. Jag ska fråga... Valpi som han kan sova. Ja, just det, han är inne. Ja, han var ju det. Kan vi se om han vill. Jävla Dongrip skriver på... Hej. Skype. Hej. Hej. Nej, men vi kan använda vår superknapp kanske. Nej. Nej, just det är ingen spawn. Tryck på knapp. Ja, det är... Spawnen är väl åt. Jag ska sätta den här portalen då. Jag sätter den där. Så, åh, fint. Vad är... Kan man... Nej. Nej, exakt. Jag trodde också det. Kan man lägga den på backen? Nej. Det var jag vet i alla fall. Jo. Jaha. Ser ut som järnväg. Ja, såna ska vi ha. Vi sätter den tar den andra också då. Mm. Har du gjort dem här eller har du hittat dem? Jag hittade dem i såna här kista. När jag var ute på äventyr. Jag tror jag har den till i mitt hus här.
Ja, det hade jag. Ja, just det. UFO har byggt ett hus här. Ja! Kom och titta! Ja, på din fågel. Det är väldigt fint. Mm, välkommen in! Ja, oh, tack! Tack! Jag håller på att möblera om här. Ja, det var öppen planlösning. Mm, väldigt fint är det. Ja, väldigt fint. Jag tycker om de här lamporna faktiskt. De är... Jag tycker om färgen på dem. Mm, jag tycker inte om att du har satt en på väggen. Nej, jag fattar inte hade någon basalt att göra tak av där. Aha. Jag får fixa till det. Nej, det gick inte att smoda. Taket är inte klart där. Jaha, mm, du tänkte fixa. Jaha. Mm. Så, kanon! Bra! Skitbra! Mm, jag har en portalspåner i handen här, så vi kan ju... Ja, just det, de hette portalspåner. Mm. Men vet du hur de funkar? Jag kan visa snart. Mm. Då har sett jag klippt ut väldigt mycket här längs kanterna. Och det är så fint. Det har väl inga solar panels? Men man får ju spånplatsen ändå, bara du hoppar i och hoppar ur igen. Aha, okej. Okay. Vad är det här då? Har vi ström? Ja, jag gjorde en generator. Ja. Som är kopplad till en extraktor. Och den här var nog rubber där. Ja, bra. Ja, men precis. Och sen har jag en extraktor där. Och sen en electric furnace. Pulverizer. Men jag har inte klurat ut hur man gör de här sladdarna. Om man kan ha typ kopparkablar från generatorn kanske. Ja, det kan det vara. Det är så enkelt alltså. Ja, ja. Får ta det sen. Har vi diamanter? Det har vi inte. Har vi pulverizer? Jo, det har vi. Varför har vi inte gjort ett quarry för då? Jag kör. Jäklar, vad nära du var. Det är bara ta. Ska vi göra ett quarry? Ja, så! Titta, fint. Jättefint. Fint det blir. Kvarry! Men vi har ju typ ingen el. Ja, men vi kan sätta redstone-motorer. Jaha! Såna där bara. Jaha, jag kör. Fast det tar ju typ... en och en halv vecka innan det är klart. Okej. Okay. Ja. Diamond Gear. Ska vi låta Turtle gå? Ja, jag tänkte att man kunde köra Turtle. För den är ju lite snabbare. Ja. Vad gör vi då? Ja, vi kan visa hur man gör dräkten. Ja, för jag vet inte alls. Nej, den heter ju Power Armor. Coolt. Ja, just det. Kan ju... Power. Den är svinenkel. Vi har ju, ska vi se om vi har tillräckligt mycket järn. Nej, det har vi inte. Jo, kanske. Jag lägger lite mer järn. Vi har 35 där. Annars kan jag gå och kolla i... Så mycket går det inte åt? Nej, det gör väl inte det. 36 har vi där. 37. Det är 50 byxorna. Mm. Det är som en vanlig vanlig armor, typ. Ja, typ. Men allt ligger ju i project table här, så det är bara att fixa. Aha. Hur var det man... Ah, så var det. Kabel ska jag dra här. Nej, du hade inga sådana circuits. Var man gjorde dem? Har vi kablar? Du tar såna orangea. Och sätter på varsin sida. Har vi sådana? Ja, det hade vi. Ja, där nere. Ja, där har du den. Ja. En hjälm. Här är spännande. Mm. Vad är... Vad är det inte det här? Aha. Så. Full? Ja, I wish you a Merry Christmas. I wish I was a little bit taller. I wish I was a little bit taller. Han ser skjorta. Riktigt tolv. Spännande. Ja, det är så kul! Oj, jävlar! Vad gjorde du? Jag har typ 10 skor. Nej! Nej, softy! Min skose! Min skor! Ja, vi kan sälja dem på svarta marknaden, kanske. Det går inte att smälta dem, kanske. Eller vi kan också... extrakta dem eller något. Ja, nej. Jag tänkte jag på sådär... de här longfall bootsen igen, då. Crafting table tänkte jag på, men då måste vi in i... Yeah, den Twilight, vilket vi... Åh, vad tufft det ser ut.
Ja, jag såg rätt cool ut. Mm. Jag har ju melee-kraft på min hand där också. Ja, vill se, har jag det? Jodå, kunde du slå? Ja, jag skulle vilja slå det. Nej. Men du flyger ju inte iväg längre. Nej, det gör jag inte. Huh. Ska jag slå det? Nej, jag vill slå dig. Då dör jag. Ja, då dör. Vad är det mer du ska ha? Du fan, jävla skor, jävla. Du förlorar en massa järn. Ja, ja. Så vi behövde till de andra grejerna. Aha. Till torson och så. Jag har ju en torso. Jaha, du har hela dräkten kanske? Ja. Ja, men då så. Bra. Då gör vi så här. Du högerklickar på Tinker Table. Mm, jag är där inne. Och, jävla skor. Jag måste lägga av mig skorna. Alla syns. Åh, jäklar. Vad fan har vi? Jag får lägga dem i. Vad fan? Oj, oj, oj. Jag får sätta dem i en kista här. Där. Lägga dem. Så. Det här är kul. Här kan man installera saker. Vi tar första, Armor Head. Mm. Då ser du ju Energy. Jag tryckte på den här Spotify-loggan där. Solar Energy. Nej, du menar Night Vision. Ja. Okej, okay. Vi börjar med Energy, för det är det viktigaste. Att du liksom har ett batteri i den här skiten. Mm. Då har vi till exempel den första där, Solar Generator. Mm. Om du klickar på den, mm, så ser du längst ner, så står det Salvage. Eller för mig står det Salvage, för dig står det väl Install, tror jag. Yes. Och så ser du vilka komponenter du ska ha. Så vi ska ha en solar panel och två stycken control circuit. Ja. Så det är bara att börja crafta dem. Jaha. Den där är, viktig så att du får liksom får kraft. Men, via solen. Solar. Oj, den var svår, hörru. Ja. Lappis och lite sådär. Det var ju bara fjantig. Har vi några glas någonstans? Ja, för fan, jag har massa i product table här. Mm-hmm. Massa lappisar också, så. Just det. Du kan göra den. Ja, just det, gick inte att bara dra ut grejerna. Nej. Men det räcker med en solar panel, va? En solar panel och två, ska vi se vad den hette. Vad hette de, ja? Control circuit. Ska vi se, oj. Var den billig eller? Ja, den var konstig. Ja, den där var lite konstig, ja, precis. Den där kommer jag ihåg. Guld behövs. Ja, jag fixar. Jag tror det är guld. Två. Då har vi fyra guld. Coming up. Blip. Ja, just det, man behövde två. Mm. Så var det, ja. Vad gör jag? Så. Så, nu har jag de två. Bra, då går vi in i Tinker Table. Ja, du ser inte vad jag gör, va? Nej, jag ser bara för mig själv. Ja. Så klickar du på den, Solar Generator, och sen Install där nere. Nu har jag tryckt där. Mm. Är den installerad nu? Nu är den klar. Jaha. Och det är bara skates. Det vi ska ha härnäst är ju ett av de här batterierna som finns här i. Ja, just det. Jag har ingenstans som strömmen kan ta vägen, nej. Nej, du har ingen armor in heller. Är det fortfarande på huvudet, eller? Ja, exakt. Nu på huvudet. Okej. Okay. Så. Fast man kan ju ha batteri på ryggen också. Jag har ett batteri i varje del på min kropp. Aha. Det kan man ha. Jajamän. Elite, är det bäst, eller? Yes! Jag tror inte att vi kan göra den. HV-capacitor. Jag ska titta hur den ser ut. Ja, precis. Enderpearl är det. Ja, men är det massa järn och skit? Nej, det var det inte alls. Nej. Pearl. Bra. Har vi några enderpearls där i? Nej. En enderpearl har jag här. En har vi. Behövde vi fler till den där, eller? Nej, det var bara en. Ja, precis. En HV-capacitor ska vi ha. Så, ja. Fixa den. Ja. Det är ju the best battery. Då kanske den räcker ett tag. Ja, oja. Den här ska vi boosta upp så inte helvete, ska vi se. Nu ska vi se. Hur mycket maximum energy har du? Jag har... just det där. Jag har bara en sån i min... chestplate, en sån elite battery. Och jag har dragit ner den på typ 1,08 mg. Ja, och jag har på... Jag behöver inte så mycket. Den väger ju mer när man lägger i mer energi. Jag har 0,75. Så dra upp den till typ 1. Och då kan man eller... välja. Ja, du bara drar i stapeln där. Jäklar, 5 mg! Ja! Nice, 10 kilo. Men det märker man ju inte om man gör så här. Bara... Nej, du har inte installerat liksom, någon kraft i den än. Det gör du i benen. Coolt. Men det kan vara 10 kilo så länge. Ja. Får vi se vad som händer. Ungefär
runt 10 kilo totalt ska du ha på hela armorn för att du ska kunna röra dig liksom snabbt och smidigt. Så det gäller att man tweakar, man provar fram och tillbaka liksom, springer runt och går in här i staparna. Nu har vi energin och kan man flyga? Du, precis, du har en jetpack. Ja, för det står den här flight control på huvudet. På huvudet, ja. Ah! Man kan flyga bättre. Integrated control circuit to help you fly better. Ja, den har inte jag installerat. Det är ju bara en control circuit. Ja, jag har ju, men jag har ingen jetpack. Nej, du har inte det. Nej, jag kör ju bara, vad heter den? Jump assist. Är det på benen eller? Ja, exakt. Jag har alla de där förutom swim boost, de här gröna. Ja, det är det. Okej. Okay. För den var lite dyrare. Ja. Är det något mer jag behöver ha på huvudet? Vi ska se. Jo, nu har vi batteri där. Kosmetisk. Vi ska ha armor på den. Ja, tack. Vad är det här då? Citizen Joe style. Ja, det är skin. Jag har inte provat den. Jaha. Ja, där armor, armor texture. Energy shield är väl svindyr. Ja, vad är det? Force emitter. För att det är en massa ender pearls där. Den lät dyr. Force. Där. Ja, det var det. 4. Ja. Solenoider. Ja, exakt. De men det var så inte så dyr. Nej, det är massa järn som går åt. Särskilt de där solenoiderna. Fan, vet du vad vi borde bygga? Nej. En järnfarm. Iron Golem farm. Ja. Det borde vi. Kablar. Kablar? Ja, jag såg att jag hade de här. Är det bara så här, eller? Ja. Bra. Det ska nu fick vara. Den. Ja, nu fick du. Nu kör den. Mm. Cool, cool, cool. Fast den här går ju på kol, så att jag vet inte fan om det gör så stor skillnad. Du menar att, ja just det, kunde lika gärna smält dem. Ja. Ja, ja, men vad bra, nu har vi ju en 7-fötter här då i lådan. Ja, det är ju skitbra att ha. Ja, ja, absolut. Säger reserv. Har du ställt hunden förresten? Nej! Jag visste inte att du körde igång. Nej, just det. Jag blev så överraskad. Oj, en sån överraskning. Hur länge har vi hållit på? Ja, ingen aning. Brubb! Tillbaka! Ja! Ja! Tillbaka. Va, fanns det någonting mer vi kunde bygga till? Jag såg att tiden höll på att gå ut här, så man kunde göra någonting. Den här Minium Stone, vad är du har gjort med den? Den är till för att konvertera så till andra saker. Hur då? Man lägger Minium Stone i Project Table och sen typ lägger man järn. 4 järn till exempel ger en Ender Pearl. Är det så du har fått Ender Pearls? Yes! Aha! Då förstår jag varför du har gått åt mycket järn. Ja! Vi skulle kunna göra, ifall du vill se ditt eget face, så skulle vi kunna göra en sån här hologramgrej. Okay. Om du tar, om du tittar på Power Armor Head. Ja. Längst ner i mitten så är det en grön transparent armor. Mm. Hologram, ja, som man ser. Som jag har då, att man ser igenom liksom, så att den syns inte. Ja, istället för, oj. Jag tänkte, det kan vara trevligt att se sitt eget ansikte liksom. Jo, exakt. Där har vi grejer till den. Jag ska se, hologram, jag tror det var ganska enkel, va? Ja. Ja, den där kan vi enkelt göra. Mycket alltså, färger grön. Till allting. Får smälta lite grönt här. Ja, just ja, en grön, tack. En kaktus. Mm. Por favor. Smälta lite kaktus där, så. Silveringot lägger jag in här då. Ser du vad jag har varit duktig och minat massa? Mm, ja det kan man mina med den där armorn på något sätt? Ja, no, med handen kan du göra. Typ ja, om du ta min hand här. Sträck ut din hand. Och sen håller du skift över den på den i inventoriet, så ser du vilka grejer jag har i den. Syns mitt huvud nu? Ja. Bra. Du är jättesnygg. Vad skulle jag göra, sa du? Han, vad tuff du ser ut. Yeah. Jävla Robocop alltså. Ja, jäklar du. Kolla inventoriet, så håller du skift över handen. Shovel Axe, axe, diamond drill upgrade. Ja, så det fungerar som en diamond drill då. Så man gör så här alltså. Yes, och den här kan du uppgradera så att du bara gräver så in ett helvete. Men då tar den också mer ström. Aha. Men den är suverän för att den gräver ju typ i allt. Och jag har en yxa i den också så att den kan hugga träd. Det går inte att lägga fortune på den. Nej, jag har provat att sätta på. Eller ja, det kanske går. Jag provade att sätta på en chestplate, men den försvann nästa gång jag loggade in. Mm. Hade varit enchanten. Aha, du gjorde det i ett anvil, eller? Ja, exakt. Okej. Okay. Hmm.
Så det var synd. Jag hade ju... Fan, låter! Låter den? Ja, nej, de låter. De här då. De låter som att de går på gräs och sand. Ja, just det. Jag måste akta mig så att du inte dödar mig igen. Jag försöker skjuta skyddsen, men... Ja, du får vara närmare. Aha. Just det, du har ingenting på fötterna. Nej. Nej. Oh. Det här. Det funkar inte under vatten, kanske. Jo då. Det händer ingenting. Vad fan? Prova. Aj! Prova du. Ja, du, jag ska visa en grej först här. Om jag tar av mig min power... Om jag tar av mig torson och huvudet här, ska vi se. Mm. Och skjup! Då hoppar man jättelångt! Jäklar, varför? Ja, du, för att du blir lättare. Jajamän! Så sånt kan man tweaka också. Att man... Så om man bara har den där med jetpack så flyger man jättefort. Ja. Coolt. Kan man få så den blir så här superarmorerad, bara den? Jag har ju full armor på den här nu. Hur mycket tår du med bara bara chestplaten? Jag ska se. Så, slå mig. Har du den på dig nu? Ja, nu är det bara chestplate. Jag förlorade 2,5 hjärta. Aha. Slå mig med den här då. Mm. 3,5 hjärta. Jaha, och det var inte så stor skillnad då. Nej. Jag tänkte men jag har ju armor på alla grejer. Jag tänkte om det räckte med bara chestplaten. Om man ville flyga så här superfort men ändå var hyfsat protektad. Mm. Men om du drar på dig vanlig armor resten då? Ja, det räknas men, inte in, men det räknas inte in i tyngd va? Det vet jag faktiskt inte. Jag tror inte det. För då skulle du kunna ha den och resten så här protection 4 diamant. Ja. Men då flyger du superfort och men jag vill ha benen så jag kan... Fjong! Jo, i och för sig. Men jag tänkte om man bara skulle långt någonstans och bara vill flyga fort. Ja. Ah, spindel! För du måste ju gå och lägga det till ett inventoriet och det inte känns av. Mm. Eller känner du att nej, precis. Ändå? Jag känner inte av alla stenar och skit jag på mig. Nej, precis. Vi måste nog sluta här. Ja, som fan. Ja. Kul att du kollade och kul att du kom in på FTB. Ja, tack så bra. Tack för att jag fick komma hit och spela med dig. Ja, på min server. Ja, det är bara din. Om ni vill se att den ska uppdateras eller någonting sånt där, då är det UFO ni ska tjata på. Ja, maila mig på hej@duldegaming.se. Då kan du skriva uppdatera servern, får jag bli whitelistad, får jag spela med dig och så vidare. Ja, exakt. Ja. Vi kan ni skicka såna mail. Mm. Vi hörs imorgon. Ja. Hejdå! Hejdå! Hejdå, hejdå, hejdå! Jävla pickaxe funkar det. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.